Och då har vi hästarna strax uppsamlade bakom startbilens vingar och de kommer och här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått långt utifrån laddas nummer 7 Yellow Kask. 7 Yellow Kask tar hand om täten närmast följd av nummer 4 Valser Jet och nummer 3 Gulf. Det bakom följer sedan som fjärde nummer 6 Until We Meet Again. Samtidigt som det är körning om täten 4 Valser Jet framme på väg att ta över täten ur den första svängen. Då leder nummer 4 Valser Jet. På väg upp för att passera 500 meter i ryggen följer nummer 7 Yellow Kask. Tre på innerspår, nummer 3 Gulf. Först ytter, där finns nummer 6 Until We Meet Again. På gång nu ut i spåren, nummer 5 Okeechobee. Vi har 10 Vidar Palema och nummer 2 Ivan Deram längre ner. 500 meter, en 12,9. Det är när vi har dem här med cirka 800 meter kvar. Längre ner alltså i spåren nummer 2 Ivan Deram som är på gång längre ner liksom nummer 9 Chip Time som finns längre ner i fältet när vi ska ut på den bort till långsidan liksom nummer 8 Moschino Di Gatto. Men där framme i täten där har vi nummer 4 Valser Jet som leder 1000 meter på en 13,7. Valser Jet som leder nu med utvändig nummer 6 Until We Meet Again. De här två hästarna en bit före de övriga var 7 Yellow Kask tillbaka om som tredje. Långt ner provar nummer 2 Ivan Deram. Där framme nummer 6 Until We Meet Again som har kopplat greppet i nuläget. Har skakat av sig sina konkurrenter. Vi har där framme nummer 6 Until We Meet Again som har det hela under kontroll här med 100 kvar. Där bakom provar nummer 7 Yellow Kask. Långt ut även nummer 10 Vidar Palema. Kommer här den sista biten in mot mål tillsammans med Jorma Kontio 6 Until We Meet Again. Ulrika Wellstedt, ägd av stall Guldstjärna, handelsbolag Enköping, uppfödd av Menhammar Stuteri AB i Ekerö. Hästens vårdare är Melvin Eriksson Wellstedt. Två av nummer 7 Yellow Kask och tre nummer 10 Vidar Palema. Segertid 1:13,4. Prisutdelare här är Lars Lind från Agria. Jorma Kontio segerdefilerar som inte gärna hoppar av och ur Until We Meet Again. Som är lite speciell tydligen utav sig men en enkel seger blev det i alla fall. Och därmed också klar för finalen här senare ikväll. Finalen går ju som lopp 9. Ni har ju också då V5-mans andra avdelning försök 2 i hästägarecupen. Och så kommer Patrik också så småningom att läsa upp vilka hästar som har kvalat in till finalen.